och välkomna tillbaka till min kanal. Ni fick inte hänga med i morse, men jag har bara gjort det jag alltid gör. Jag har vaknat, ätit frukost, varit ute och gått, duschat, sminkat mig. Så det har liksom inte varit så himla spännande. Alltså idag så bestämmer jag för att jag ska göra eyeliner. Men jag tyckte inte det blev så himla fint. Jag skulle dessutom ha tvättat mitt hår i morse. Jag tänkte att nej, håret kommer inte vara så fettigt. Så jag skiter i det idag. Men jag hade behövt göra det. Jag får faktiskt rädda det här med lite torrhampo. Jag ska faktiskt ta och klippa mitt hår. Inte nu. Men jag ska göra det i januari. För att mitt hår typ... Det här är så slitet jämfört med det här. Så jag skulle vilja ha bara det här. Jag ska faktiskt ta och äta lite lunch. För jag börjar faktiskt bli... ljuset. Så, lite mer normalt. Jag börjar faktiskt bli väldigt hungrig. Så jag behöver få i mig någonting. Så detta är bara lite ris. Och sen så har jag gjort en linsgryta häromdagen. Som jag har till. Oj, ni fick ju se en vlogg när jag gjorde de här ljusstakarna. Och de är ju helt härade och färdiga nu. Men jag sa ju i den videon att jag skulle spraymåla dem också. Så det är det jag tänker att jag ska göra nu. Jag kommer länka de här sprayfärgerna. Alltså de här är skitbra. Och det finns så himla många olika nyanser. Så här är den färgen jag tänker att jag ska spraya dem helt med. Så heter den. Och sen så har jag en som bara är helt svart. Som jag tänker att jag typ ska göra så här stänkfläckar med sen. Jag har packat in dem så här i plastpåsar när vi flyttade. Så om någonting skulle hända, om de typ så här råkar nudda sprayen lite, om de skulle explodera eller någonting, så var det i alla fall skydd runt om så att allting inte skulle bli nedstängt. Och sen så har jag ett så här avslutningsspray. Och sprayfärg är ju liksom, alltså det är så himla bra. För till exempel om man köper saker second hand och sånt här, som jag har köpt några tavlor, men tavelramen har liksom varit skitful för att den typ har varit så här blå och jag vill inte ha blå. Spraymål och svart eller någon annan färg. Även gamla saker som jag har haft liggandes som jag har tyckt om innan. Typ som jag hade några silverljusstakar. Jag spraymålade dem med den här mer beige-gråa färgen. Och nu så passar de liksom jättebra in i mitt hem. Så det är jättebra om man så här har saker som man... Typ formen är fin, men man kanske inte gillar färgen. Men den här har jag också som man sprutar på sist. För att, ja, men för att skydda det. Jag tror den är satin. Och satin är ju en blandning mellan matt och glansigt. Så den är lite både och. Det finns primer också. Det är ju rekommenderat att använda först. Men jag har faktiskt ingen. Så jag kommer bara köra färgen direkt på. Jag tror det kommer funka bra ändå. Alltså jag kom på skitbra grej nu. Jag behöver ju någonting som skyddar. Jag ska spraya ute på balkongen. Men vi fick ett paket igår. Det här som står här, det här är kattmat. Så jag ska ta ut kattmaten och sen kommer jag använda kartongen som skydd. Så kan jag lägga grejerna i kartongen så kommer det inte färg överallt. Här är maten de får. Det är Norwegian Forest Cat. Vi har ju problemet med att Siri hetsäter. Hon äter jättemycket och sen spår hon upp det. Men med det här, de här bitarna är formade på ett visst sätt. Så att hon tog jag faktiskt dem istället för att svälja dem hela. Vi har testat jättemycket mat som inte alls funkar med Siri. Och sen så märker vi även att deras päls blir så himla mycket finare när de har den här maten. Den blir mer glansig, lättare att hantera. Så vi tog om den här maten till mesarna. Och de verkar tycka den är god också. Är
Det bästa är att spraya tunna lager. Så inte spraya allt för mycket, utan bara tunt lager som täcker. Och sen låta det torka. Och sen spraya fler lager om det behövs. För om det blir för tjocka lager så typ torkar det på ytan. Men det som ligger under typ blir inte riktigt torrt. Och så torkar det typ aldrig. Och så blir det inte bra. Jag har även en annan färg på min tumme. Och mina fingrar. Som ni kan se här med den här julgranen. Lamporna är totalt dött, så jag behöver faktiskt ta och byta batterien nu. Jag bytte batterien i en av våra julstjärnor. Alltså de batterien höll typ en dag. Sen så var det helt dött. Så Biltemas batteri är nog inte så jättebra. Nu lyser den fint igen. Det har gått en liten stund nu, så jag tänker att jag ska spruta på ett andra lager. De här ljusstakarna kommer inte bli någon julklapp, utan de här ska jag faktiskt ha själv. Men en julklapp som jag ska göra, det är att jag ska göra bivaxdukar. Det är ett litet miljövänligare alternativ till aluminiumfolie och plastfolie. Det man behöver, det är bomullshanddukar gjorda i 100% bomull. Och sen så behöver man bivax. Och jag har köpt de här bivax, jag tror det är kulor. Jag länkar dem i beskrivningen också. Och sen så har jag köpt handdukar på Ikea. Men man skulle ju också kunna göra så här. Istället för att köpa helt nya handdukar, så kan man köpa handdukar second hand och återanvända dem. Eller om man hittar något tyg som är i bomull, och för då har man ju jättemycket man kan använda och göra av det istället. Jag tänkte göra ganska många, och sen så ska jag då slå in några stycken och så blir det julklapp. Sen kanske jag ska göra några lotion bars. Det beror på hur mycket bivax som blir kvar efter jag har gjort dessa. Men om det är mycket kvar så kan jag göra lotion bars också. Jag ska faktiskt ta och stryka de här först, för att de är ju lite så här. Ja. Det ser inte så bra ut. Och det är mycket lättare att klippa i dem och sånt om de är strukna. Så jag har laddat upp med strykjärnet här. Jag har nog använt det en gång. Annars så stryker jag ingenting. Jag tror att det är bäst att klippa av alla de här kanterna. Alltså den här saxen var inte skarp, ska jag säga. Det går fan knappt att klippa. Jag vässar faktiskt den lite i vår sån här kniv och sax vess, som egentligen inte är vår. För vi har fått låna den. Jag vill gärna få det så rakt som möjligt, så jag har vikt den på mitten och så tänker jag att jag klipper den där den är vikt. Jag tänker att jag ska göra så här lite olika storlekar, så att det här typ är ju en ganska liten storlek. Så har jag liksom några stycken i den här storleken ju. Sen här har vi ju några som är lite större. Här har vi alla jag har klippt. Vi har de här lite mindre och sen de här lite större. Jag tror faktiskt att mina ljusstakar är redo för nästa steg. Jag ska ju försöka göra lite så här typ svart stänk på dem. Jag kommer använda den svarta sprayfärgen, men jag kommer spraya på ett papper, och sen så har jag en sminkborste som jag aldrig använder, så ska jag försöka sprätta färgen. Okej, det funkar typ inte. Okej, det blir bättre. Okej, det var mycket lättare att bara spruta så här lite lätt. För att det funkar inte med penseln. Ni kan ju se här på dessa. Nu är de ju lite så här prickiga. Alltså mitt finger.
kommer aldrig bli rent. Det ska få torka i flera timmar nu, tänker jag. Och sen så ska jag bara spruta det här vanishen, eller vad det heter, ovanpå. Så ska det också få torka och sen så kommer de vara helt klara. Alltså jag tror faktiskt att de där låga, de var inte så jättefina. Men jag tror de kan vara fina på rätt plats. Men de här lite höga ljusstakarna till höga stearinljus tror jag kommer passa skitbra i vårt sovrum sen. Så det är sättet som jag kommer prova att göra först. För jag har aldrig gjort det här innan, så jag vet inte vilket sätt som är det bästa. Jag har sett massa olika sätt på TikTok, YouTube. Så det här är ju liksom inte min egna idé. Det går ju även att köpa färdiga sådana här. Jag såg att de hade sådana här på normal. Men det jag tänker att jag ska göra är att jag ska ha två bakplåtspapper. Sen så kommer jag faktiskt använda strykjärnen, så får vi se hur det blir. Annars kan man göra det i ugnen och lite andra sätt. Det här känns lite som när man var liten och gjorde sådana här pärlplattor. Eftersom den här är gul så kan man ju faktiskt ganska lätt se var det behövs lite mer. Så jag lägger bara dit lite till. Nu har jag gjort några dukar på det sättet, men jag tänker att jag ska testa att göra några i ugnen också. För man kan lägga ut dem på plåtar och sätta in i ugnen. Just det, handdukarna ska tvättas innan man gör det. Kan man bara göra det. Nu gjorde jag inte det. Jag får göra det på de andra jag gör. Och bivax ska smälta vid 65 grader, så ugnen ska vara på typ 70 grader. Sättet som jag tycker har fungerat bäst och som blir bäst, det är att använda strykjärnet. Ni kan se här på de som varit inne i ugnen, de blir inte alls lika bra täckta, och så har jag fått lägga på lite till så att jag ska sätta in dem igen. Så strykjärnet är absolut favoritsättet. Som ni kan se här, hela denna är helt jämnt täckt. Och de blir ju gula för att de här var gula. Det finns vit bivax också. Här är alla som är färdiga. Och som ni ser, de liksom så här formar sig ju väldigt lätt. Och det är lätt att slå in saker med dem. Det slutade med att jag fick gå över alla med strykjärnet. Det tog ganska lång tid att göra, men jag tyckte resultatet blev bäst med strykjärnet. Och jag har även fått på strykjärnet. Så jag vet inte helt hur jag ska få bort det faktiskt. Det här lilla kalaset med de här bivaxdukarna har tagit jättelång tid. Så jag ska faktiskt gå ut och spraya det här sista lagret på ljusstakarna. Sen tror jag faktiskt att jag kommer ta in dem hit. För att det är ju kallt ute. Jag tror det ska bli minusgrader i natt. Så jag tror det bästa är att ta in dem och låta dem torka här inne. Vi har beställt timeout. Och det är 10 minuter. 10 minuter och det är snö på bilen. Vi rör aldrig bilen. Ja, och vi måste ha strumpor. Nej, jag tappar strumpor! Men sätt fort för fan! Ja. Ja, jag måste kissa också. Nej, det har du inte tid med. Jag kommer kissa på mig. Ja, men skit, jag har inte tid med det. Är inte detta jättekonstigt? Den är inte rosa. Vi har ju ett favoritställe där vi alltid hämtar thaimat om vi äter thaimat. Vi har inte provat så många ställen, men vi provade där en gång och det var skitgott, så vi har fortsatt och hämta där bara. Ja, vi har ju testat lite annat, typ Book on Fire. Ja. De var också helt skrimat, där brukar vi sälja från Fedora någon gång ibland.
Jag tror det har hänt en gång och det var när vi flyttade in i den första lägenheten. Vad menar du? Kanske. Nå gud. Åh jävlar vad grönt jag blev. Alltså vi har sådana problem här varenda gång vi ska parkera. För vi vet inte vad det här räknas som. Är det här en korsning? Är det en utfart? Ja, lite till. Så liksom vi vet inte. Var får man stå med bilen och var får man inte? Det är samma sak varenda gång. Rutan är nere. Finns det några snälla mis här? Men alltså Sebbe, om du har varit ute i lera och gegga, då kanske man ska sätta dem där så det droppar ner i skorna under. Jag ska stoppa dem. Men inte där! Pappa! Selma! Gus, the custodian, dreams of someday winning the lottery and quitting his thankless job. När jag beställde kattmaten så hade vi så här poäng på Zooplus och då kan man välja till saker. Så jag köpte sån här blötmat. Så vi ska prova och se om katterna tycker om det. För någon gånger när vi har gett dem det så har de inte ätit det. Åh fy fan vad äckligt det luktar. Vi sätter det där ute. Sema, du kan också få. Ja! Mjukmaten var ingen hit. Siri bara slicka lite på den. Lite längre stund än Selma slicka på den. Men sen var det inte så kul mer. De är ganska kräsna med sin mat. Jag ska ta och visa er ljuslyktorna också som jag har gjort. Eller ljusstakarna. Alltså vår kök är i kaos. Ja, så här ser det ut tills nu. Anledningen till att jag har strykjärnet där, det är för att jag har massa såpa och vatten där. Och tänk om det får stå lite så kanske det är lättare att få bort vaxet från den. De är inte helt torra än, men så här ser de ut nu. Jag blir ändå nöjd. De två är inte så jättefina, de ser mest ut som ett askfat. Men de här tre, om man liksom ställer dem tillsammans. Jag tror det kommer bli jättefint sen i sovrummet. Alltså det luktar inte gott i vår lägenhet nu. Det luktar sprayfärg. Det luktar smält bivax. Och så luktar det blötmat. Jag ska göra egna kolor också. Som ska vara med i julklappen. Men det ska jag inte göra idag. Jag känner inte riktigt att jag hinner det idag. Klockan är 8. Jag har inte köpt in ingredienserna än och sånt. Jag har dock inte bestämt mig för vad för kolor. Jag är inte så här, alltså jag tycker inte om kolor man typ köper. Men när jag har gjort kolor själv så har de faktiskt varit jävligt goda. Kanske den brynt smörkola. Chokladkola kan jag också göra. Där var pepparkakskola. Det har jag gjort. Och det var jättegott. De tre tror jag blir gott och bra. Det är ändå typ så här smaker som typ alla tycker om. Jag tänkte ju att jag skulle göra typ så här lotion bars. Men det blir inte mycket bivax kvar. Och sen så insåg jag att jag har typ inget tjejasmör. Så det kommer inte bli någonting med det. Jag och Sebbe ser ju på Desperate Housewives tillsammans. Jag ska bara släcka handen lite. Nu blir det jättemörkt. Men vi ser på det tillsammans i alla fall. Alltså jag har typ bara så här sett så här små snuttar av det på tvn. För när det gick på tv. Och det är liksom aldrig något sånt här som har intresserat mig precis. Alltså kolla, det ser ut som mina fingrar typ möglar. Men så börjar vi se på det tillsammans. Och jag ångrar så himla mycket att jag inte började titta på det själv. För att jag, alltså om jag hade sett det själv så hade jag varit på typ så här säsong 30 nu. Men Sebbe vill liksom bara titta på det någon gång ibland. Typ ibland när vi äter men kanske inte alltid.
Och liksom, jag vill se mer, jag vill veta vad som händer. Så jag funderar på och typ så här, bara googla vad som händer, så att jag vet. Men jag ser ju en annan, okej, jag ser många serier faktiskt just nu. Jag tittar ju på den Knutby-serien, men jag har typ inte sett de senaste avsnitten, för alltså helt ärligt, den var inte särskilt bra, den serien. Och sen så, jag vet inte vad den heter, typ How I Become God eller något sånt här. Det handlar om så här MLM. Ja, jag ska inte säga mer, för då kanske jag spoilar för någon som vill se det. Alltså, jag är en sån här person, jag vill gärna ha spoilers. Alltså, innan jag ser någonting så vill jag gärna veta allting som händer. För att jag har inga problem med det. Jag tycker om att få veta saker innan. Det är därför jag alltid kollar på filmer och serier som jag har sett kanske 30 gånger innan. För att jag tycker om att veta vad som händer. Men det är de serierna jag ser just nu. Men av alla dem så tycker jag att Desperate Housewives är bäst. Och jag skulle vilja... Jag skulle... Fan vad ont det gjorde. Jag skulle vilja... Alltså se på den. Men jag kan inte eftersom vi ser på den tillsammans. To New York right now. It is the place to be. Now of course you are right now. And what does it seem like LA? Kolla på Selma. Alltså hon ligger typ som en kanin. Jag behöver verkligen städa upp här lite bakom mig. Jag har typ allt här. Men jag hoppas att ni har tyckt om dagens vlogg. Ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon igen. Hej då.